Jag söker plats. Ja, plats och plats. Va? Vad säger ni, människa? Är ni jungfru? Den tiden trodde jag var för länge sedan var förbi då det fanns såna. Ja, det vill säga... Ja, jag förstår så väl så att fröken har stora fordringar och pretensioner. Varsågod, sitt, fröken lilla. Sitt! Sitt! Jag har en liten otrolig sjömansvisa som heter Har du varit med om det någon gång? Med text utav Karl Gerhard och musik utav Sten Axelsson. Kan vi be om ett litet förskott, förspel? Jag har flackat och farit från syd och till väst. Ut i lyxhytt, fast dem jag fann. Utan sjön i Persien, jag kretsat en häst. Emot säkerhet i dockers band. Ja, men kejsaren av Kina har spelat Mahjong. Har varit med om det någon gång? Han blir renrakad så jag får hem ett chinchong. Har du varit? Och vi på spåren en afton jag slåfa hos en pascha som hette Mustafa. Hela haren ett fötte med sin i ballong. Har du? I det soliga Spanien jag knäppt kastanjett och har spelat på en mandolin. Med en ros bakom örat, i blicken något hett och i munnen en blodapelsin. Till en tjurfäppsarena jag köpte kupong. Och jag gick i manegen i röd pantalong. Har du varit? Tjuren mätte mig från toppen till skorna. Sen tog han artigt av horna. Och så slet han diskret med ett flott och fint. Har det varit det? Bravo! Vilka röster, va?